Vet du det? Du har lånt bilen min igen. Jag har fått butiken, jag skulle köpa något. Men jag har ju sagt många gånger förr att du måste spöra mig först. Nej, jag glömde det. Ja, och det är för att du inte bryr dig om vad jag säger. Du gör dig en god fan. Eller var det våldsamt hur du skulle klicka? Ja, har du inte en jävlig god grym till det? Alltså, god, det här är en liten bagatell. Ja, men Alfred, det är inte bara denna gången. Du är ju alltid sån. Vad fan, Terje? Ska du vinna rage över allt jag har gjort i hela mitt liv? Pröver du vara morsam, eller? Morsom? Nej. Jag vill bara fatta varför du är så fett i grätten hela tiden. För att jag är lej av att du aldrig bryr dig om vad jag säger. Och jag är lej av att du ödlar kvällen min. Pell dig fett ut och tomta mig. Vet du vad? Nu ska du pelle dig väck. För jag är mega tomt. Ja. Nu ska jag låna en lite. Det har du fan inte tillåtelse till. Netto. Terje. Terje. Men are bad at communicating their feelings. Now, men are bad at listening, and men shouldn't talk so much about their feelings. Feminized males are a complete turnoff. You have a guy who's getting his feelings hurt all the time, like you, you'll get your feelings hurt, you know? You're a man! Men don't get their feelings hurt. That's oversimplified, you know? I mean, I can see it in you. Thank you.
Harje, hvorfor drepte du meg? Du kör den. Kör, kör. Alltså, vi måste köra andra väg. Hä? Vi måste köra, du måste snu, snu.
Nu kör vi. Fortare. Det är då lika. Vi måste finna så dumt lik nu. Så att ska inte han ska köra med att dumpa ett jävla lik. Jo, det ska det. Jag gud fan inte att vara med på dina psykopatiska lekar eller vad i helvete man kallar det. Pella ut! Pella fett ut! Jeg har funnet like. Her på tømmerplassen. Jeg har funnet morden også.